En vardag som småbarnsförälder är inte lätt. Att hand om våra barn är inte det enda vi ska hinna med. Det ska tvättas, städas, diskas, laga mat. Både till oss vuxna och våra barn. Mitt namn är Josefin Hamer von Hofstein och jag kommer visa superenkla middagsrecept baserat på samma råvaror som blir middagar för hela familjen. Jag älskar att låta Unna göra grovjobbet. Rostad kyckling med olika sorters rostad potatis och en sås som går på ett nafs. Tvätta händerna, så kör vi! När vi ska använda ugnen i matlagning så är det viktigaste att börja med att sätta på den. För det värsta jag vet är att man har glömt det. Så jag börjar med det. Nu börjar vi laga mat. Jag avskyr disk, så jag tänker använda mig av bakplåtspapper. Om man stoppar i den så här helt torrt och så, så formar den sig inte så lätt. Så därför tänker jag blöta pappret. Och så skrynklar man ihop det så här. Då blir det hur formbart som helst. Och så kan man lägga det i formen så här. Så att jag får tag på helt fantastisk blå potatis, en ekologisk potatis och så mandelpotatis. Jag tänker blanda bland olika sorterna. För går man lite utanför sin comfort zone och väljer lite nya potatisar så får man också nya smaker. Och varför jag har valt just de här, det är för att de gör sig väldigt bra. De blir inte lika torra som kycklingfiléerna. Men jag lovar ju att vi samtidigt så skulle vi laga barnmatspuré. Så alla de här ingredienserna som vi har här är helt fantastiska att ha en barnmatspuré. Så vi tar en sån här innanlår. Stoppa den i den lilla kastrullen. Sen kan vi lägga alla de andra i den stora. De små barnen kan vara känsliga för just bitar och just skal och sånt. Däremot så är vi inte lika känsliga vid stora. Så jag väljer att skala. Palsternacka. Hur bra som helst att ha just i barnmatspurén. Jag tar lite palsternacka så här. Så delar med små bitar så det kokar snabbt. Nu lägger vi här. Kolla, små bitar i med de här i kastrullen. Ju mindre skivor och sånt ni gör utav de här klyftpotatisarna, ju fortare går det i ugnen. Så, färsk timjan. Då drar jag de yttersta här, så man inte får med massa hårda grejer just i barnmatspurén. Lite vatten i botten. Precis så det bara täcker så här. Koka alltid med lock, tänk på det. Så att ni behåller så mycket näringsämnen som möjligt. Vad vi ska ha på den här nu, det är ju färsk timjan då. Vi ska ha på lite god olivolja. Då kan jag säga så här, glöm inte att variera mellan rapsolja och olivolja. Salta inte barnmaten, för barn ska inte ha salt innan de har fyllt ett år. Man rör runt lite så här med fingrarna. Och jag kör ungefär 200 grader i tills potatisen har fått den här schyssta skorpan och så. Men ni ser ju, alla de här ingredienserna förutom saltet och olivolja har ju gått i den lilla kastrullen. Mitten av ugnen, värme uppifrån och nerifrån, inga konstigheter. Så ska vi göra en jätteenkel sås. Yttersta. Doftar helt himmelskt av lime. Och så använder jag återigen min lilla zestjärn. Och så river jag i vitlök, mynta i. Ta 4-5 matskedar så här. Och så lite sweet chili, kanske en matsked eller något. Så. Lite salt så här. Tänk på att små barn behöver extra mycket fett för de gör av med väldigt mycket energi. Jag ska ha smör idag i den här kycklingpurén. Så i med ungefär en tesked. Jag ska stavmixa den här och jag tänker göra det ganska mycket. Jag tycker den blev perfekt. Jag nöjer mig där. Jag tänker hälla upp den här redan nu i en skål så den får stå och svalna lite. Som på ett nafs har vi lyckats förvandla kyckling och rotfrukter till en perfekt middagsrätt för oss vuxna. Och en len, smakrik och framförallt nyttig puré för våra småbarn. Smaklig spis!